igen, tillbaka här med Norgechipsen igen för att fortsätta. Senast så recenserade jag några andra chips som var från Norge och här fortsätter vi då från gången jag var i Oslo. Denna gången blir det grillad tomat och lök, eller hur man nu säger på norska. Också Bondens chips från Sörgårdschips eller också. Eller Sörlands chips till och med. Jag hoppas de här blir godare än de förra, men det är sånt vi får se. Sen har vi också Sörlands chips, alltså rena Södra chips, inte Bondes. En liten påse med spansk paprika med persilja. De här har jag faktiskt testat, men det var ganska länge sedan och det var efter en fest och just då ute på gatan i Oslo tyckte jag att de var väldigt goda. Får se om de håller upp så här vid, ja, kan man säga, nyttigt tillstånd också. Då kör vi och testar de här. Börja med grillad tomat och lök. Om man nu får upp påsen, det vill säga. De här är också storräfflare. Ganska hårda chips. Gillar formen ganska mycket, jag gillar ju räfflat. Kanske lite väl stor räffel, men tycker inte jag gör någonting. Bra krisp. Smaken. Börjar ganska salt och surt direkt. Det gillar jag. Finns en bra sötma i dem. Lite som ligger där någonstans. Det ska väl säkert vara tomatdelen eller kanske i och för sig lökdelen borde det väl vara. De är lite, har lite hetta i sig. Känner inte jättemycket tomatsmak. Löksmaken finns där. Men ja, tomat vet jag inte faktiskt om jag skulle kalla dem här. För mig tycker jag nästan att de här känns mer som mer åt barbecue-chips-hållen. Lite sådär hetta i smaken, lite sötma i det hela som blandas ihop ganska bra med en lite lökig smak. Definitivt mycket mer smak än de andra två Bondens chips jag testade hade. Så de här är klart godare. Dock lite halvtråkig smak. Som sagt lite barbecue-hållet. Som jag aldrig tyckte så speciell eller så värst god smak. Utan, ja, det duger. Det är goda chips, det är klart de är goda. Men inget speciellt. Och så här efter fler så blir det inte... Smaken växer inte, utan det är lite samma sak. Gott, men inget särskilt. De får nog 3 av 5 chips av mig. De här. Bara jag till sig. Ska vi se de här små Sörlandschipsen. Vad står det här? Norska. Kolla här. Mycket lättare att öppna påsen i alla fall. Hoppas de här är goda. Så goda som jag minns. De här ska vara medium i styrka. Och väldigt krispiga, eller spräda, eller vad det nu står. De innehåller mjölkpulver och mjölkprotein och så. De här gör också det, så det här är inga chips veganer i alla fall då. Väldigt krispiga chips, stenhårda. Typ som landchips här i Sverige. Oräfflare. Väldigt. Väldigt bra krispighet. Spansk paprika och persilja. Kan vi kanske ana lite persilja, eller vad säger paprikasmak. Men jag skulle inte säga att det här var så mycket paprikasmak.
Skulle nog säga att de här smakar mer tomat än vad de förra gjorde. Man känner lite oljasmak. Kan vara trevligt. Ibland, om man känner för det, så tycker jag det kan vara ganska trevligt med. Man känner att det känns som riktiga chips. Smaken börjar salt och surt lite blandat sådär. Känns ganska krämig, nästan som sour cream smak brukar vara. Kan nog nästan tycka att de här känns lite som sour cream and onion eller vilka det är nu som landchips här i Sverige gör. Snarare än spansk paprika och persilja. Paprika kanske bidrar med lite sötma eller någonting, men annars tycker jag inte det var så mycket. Inte besviken, så jag tyckte ju de var så goda när jag käkade dem första gången. Men då var man ju inte helt med kanske. Lite roligare smaken än de där, men då inte jättemycket, speciellt de är fortfarande goda, men det är ingenting som ger dem en fyra eller något sånt. Skulle nog också säga kanske mittemellan chips, lagom goda, inget särskilt. Kanske en 3, 3,5 av 5. Något sånt där. Norge kanske har bättre att ge. Men som sagt, på de här 5 påsarna eller 4 påsarna jag har testat, så tycker jag att de borde steppa upp lite. Det finns det säkert fler smaker, men som sagt, deck your game up, Sörland chips. Kom igen. Både OLV och Estrella är bättre hittills i alla fall. Ja, det här var väl allt för mig nu med de sista Norge-chipsen. Får se vad det blir sen då. Kanske några chips från Japan eller Prag eller något. Vi får se. Ha det.